Svenska staten borde sälja motorvägar och privatisera Öresundsbron. Det här föreslår Sveriges byggindustrier. Organisationen menar att en privatisering av vägar, hamnar och annan infrastruktur skulle ge staten klirr i kassan och pengar till nya infrastruktursatsningar. Enligt deras beräkningar skulle det behöva satsas 150 miljarder på eftersatt vägunderhåll i landet. Regeringen är dock skeptisk till att sälja ut och privatisera vägarna.